Uppgift 1. Låt funktionen f som beror av x och y enligt det här uttrycket. Och bestäm f's största respektive minsta värde då x, y tillhör cirkelskivan. X kvadrat plus y kvadrat är mindre eller lika med 1. Uppgift 1. Nu har vi att f är en kontinuerlig funktion på ett slutet begränsat område i R2. Så därför antar nu här f ett största respektive minsta värde. Och vi kan börja med att rita ut det här området i xy-planet. Och det här området det ges ju av x kvadrat plus y kvadrat ska vara mindre eller lika med 1. Och vi har nu vår funktion kan vi skriva upp här. Att den är ju nu f av xy som är lika med xy minus y i kvadrat. På det här viset. Och vi börjar med att leta efter stationära punkter till den här funktionen. Då. Och då ser vi här att ja, det är bara att derivera. Tar vi här. Df, dx. Ja, deriverar vi den här funktionen med avseende på x så blir det bara y. Och tar vi den här df, dy. Deriverar vi den här funktionen med avseende på y så blir det då här x minus 2y. Och för att det här nu ska vara en stationär punkt så måste ju både den här derivaten vara lika med 0 och den här derivaten vara lika med 0. Så vi får det här ekvationssystemet som är faktiskt enkelt att lösa i det här fallet. Vi ser här att den här första ekvationen det ger då att jag menar, y måste vara lika med 0. Och om y är lika med 0, ja då måste vi också ha att x är lika med 0. Så att det här ger då att då har vi här att x är lika med 0, y är lika med 0. Så här. Så det innebär här att den här 0,0, det här är då den enda stationära punkten. Vi kan rita ut den här. Vi har den i origo. Och så kan vi också konstatera här att singulära punkter, de saknas ju. Och det är alltså då punkter där någon av de här partialderivatorna df dx eller df dy inte existerar. Vi fortsätter nu med att leta randpunkten. Och det innebär att vi letar största och minsta värde här på randen till det här området. Och vi kan göra då en parameterframställning av den här randen som då har vi här att x av t y av t. Det här kan vi då skriva som ja, cosinus av t sinus av t. Och om vi nu betraktar funktionen f's värden på den här randen så det kan vi då skriva som en funktion av t då. Och den funktionen kallar vi g. Så där har vi g av t. Ja, den är lika med f av x av t, y av t. Enligt de här uttrycken. Och det ges då, jag menar, f av x och y det ser ut så här. Så att nu ska vi alltså ta cosinus av t gånger sinus av t minus sinus kvadrat av t. Och det här kan vi då faktiskt förenkla en aning. Så att det här kan vi skriva som det här uttrycket, den här första termen. Det kan vi skriva som en halv sinus av 2t. Och det här andra uttrycket, ja det kan vi då skriva om som plus en halv cosinus av 2t minus en halv. Så här. Och nu har vi då att ja, vi har då att 0 är mindre eller lika med t som är mindre eller lika med 2 pi på det här viset.
Och nu har vi då här att den här funktionen g, det är en kontinuerlig funktion på ett slutet intervall mellan 0 och 2 pi då. Så därmed måste då funktionen g anta ett största och minsta värde. Och vi kan börja med att undersöka de här n-punkterna. Och då har vi då att g av 0 är lika med, ja, det blir faktiskt nu samma sak som g av 2 pi som är lika med 0, eftersom de här är ju då periodiska. Och vi kan också konstatera här att singulära punkter här på randen, det saknas ju för att funktionen g är ju fullt deriverbar. Och nu ska vi då leta de här stationära punkterna på den här randen. Och vi deriverar den här funktionen g då. Så då får vi här att g prim av t, det bara derivera här rakt av, så det kan vi skriva som cosinus av 2t minus sinus av 2t. Och för att det nu ska vara en stationär punkt så måste vi ha att det här ska vara lika med 0. Och det här ger ju, ja, den här ekvationen, det är faktiskt samma sak nu som att cosinus 2t. Det här ska då vara lika med sinus av 2t. Eller det här kan vi då skriva som att tanges av 2t ska vara lika med 1. Och vad har vi nu för lösningar till den här ekvationen? Jo, det kan vi då skriva som att då har vi här 2t. Det här måste då vara lika med pi fjärdedelar plus 1 gånger pi. Och vad har vi nu för lösningar? Och vi får ju påminna oss om här nu att t ska ligga mellan 0 och 2 pi. Och det ger då att, då kan vi skriva här att n måste vara lika med 0, 1, 2 eller 3. Om n är till exempel 4 eller minus 1 så har vi en lösning som är utanför det här intervallet. Och ja, ska vi nu ha ut vad t är för någonting så kan vi dividera det här. Då har vi t är lika med pi åttondelar plus 1 gånger pi halva. Och det gör då, ska vi rita ut de här punkterna i våran figur så kan vi rita ut dem. Då har vi pi åttondelar, de ligger här någonstans. Och så här har vi en punkt här. En punkt här. Så har vi en punkt här ungefär. Med n är lika med 0 så får vi då att 2t är lika med pi fjärdedelar. Och det ger oss nu här att g av t, det är lika med en halv sinus pi fjärdedelar plus en halv cosinus av pi fjärdedelar minus en halv. Och det här är ju då samma sak som, nu vet vi här att sinus pi fjärdedelar är samma sak som cosinus av pi fjärdedelar. Så att det här kan vi skriva som roten ur 2 delat med 2 minus en halv som det är lika med. Ja, det kan vi skriva som roten ur 2 minus 1 delat med 2. Så det här gäller för n är lika med 0. Och har vi nu att n är lika med 1, ja då har vi att 2t, det är lika med 5 pi fjärdedelar. Och det ger oss då att g av t, ja, det blir alltså en halv sinus av 5 pi fjärdedelar
plus en halv cosinus 5 pi delat med 4 minus en halv. Och det här blir då lika med, det blir det här då minus roten ur 2 delat med 2 minus en halv. Som det är lika med, ja det här kan vi skriva som minus roten ur 2 plus 1 delat med 2. Så att här har vi nu alltså att sinus är lika med cosinus. Och det ger oss det här värdet då. Och vi fortsätter här med n är lika med 2. Och det ger oss då att 2t. Ja, det kan vi skriva som pi fjärdedelar plus 2pi. Och då ser vi här att jag menar sinus och cosinus är ju 2pi periodiska. Så vi kommer faktiskt få samma värde som vi hade här när n är lika med 0. Så det ger oss då att g av t, det här är då lika med, ja, då har vi roten ur 2 minus 1 delat med 2. Och på liknande resonemang så har vi det här att när n är lika med 3 så får vi nu att 2t är lika med pi fjärdedelar plus 3pi. Som vi då kan skriva som 5pi fjärdedelar plus 2pi. Och då ser vi här att det funktionsvärde som vi kommer att få, det är samma som vi hade här när n var lika med 1. Så det ger då här att g av t, det är lika med minus, och så här har vi roten ur 2 plus 1 delat med 2. Och då vet vi det här att, jag menar, största värde det ges ju av det här värdet som då är större än 0, eftersom roten ur 2 är större än 1. Och minsta värde det ges av det här uttrycket som då uppenbarligen är negativt.